Vi sa det innan det är fjärde gången i rad du är här i Göteborg nu. Ja. Och på corona-SM har det varit. Mm. Och om man kan lugnt säga liksom de senaste tio åren så har du vunnit SM. Ja just det. det är... Fan tio år, det är ganska mm. många år. Men du har varit väldigt bra mm. över lång tid. Ja, tack! Kul att Jag du hållit. säger det. Ja. Mm. Sen 2020 så mm. representerar du ett, en väldigt fin sak. Team 31, mm. numera Idis också, ett stort cykelvarumärke från USA involverat i teamet också. Mm. Kan du berätta lite, vad är Team 31 för de som inte vet? Ja vad är det, alltså egentligen, det är inte så, det är inte så komplicerat egentligen. Det är, det är ett cykelteam. Jag tillsammans med mitt management skapade det um, 2019 för att jag ville ha en miljö där jag kände mig trygg och där jag kunde komma ifrån den här pressen och stressen som finns i elitidrott väldigt mm. ofta. Um, och um, jag insåg efter OS att jag var... Det var många barn och unga som såg upp till mig mm. och uh, reflekterade väldigt mycket över Ja, men vad jag hade gått igenom i livet. Och liksom, så att jag, det, jag har haft en väldigt privilegierad uppväxt och haft möjlighet att göra det jag vill. Och, eh, I synnerhet idrotta då. Mm. Och eh, komma att tänka på alla de här barnen som ser upp till mig som kanske inte har den möjligheten. Och eh, ville då dels för att, ja, som jag sa, skapa ett klimat som var lite mer avslappnat. Eh, en teammiljö som är mer avslappnad och eh, sedan så ville jag, jag var ganska trött på det här att bara snacka om mina resultat och... och eh, eh, Fokusera mer på... Ja, lite större liksom. Mm. Så eh, om jag kunde använda mina resultat till att lyfta någonting viktigare så, ja det var väl det som var visionen liksom. Mm. Och, eh, Eh, och det vi gör då, konkret är väl att vi arrangerar barnaktiviteter eh, mm. där barn får komma och cykla med oss. Jag tycker att det är väldigt viktigt att... Eh, att man sätter dem i fokus? Ja, och att vi är på samma nivå. Liksom. Det är ju ganska ofta som man som högpresterande idrottsmänniska sätts på en pedestal och de som ser upp till en, så kallade fans, står lite längre ifrån och tittar. Alltså det blir lite så här, det blir ett sånt glapp mellan oss. Och eh, det tycker jag inte om. För att dels så lägger det ännu mer press på oss som idrottare, men, men, men de som kanske vill komma dit också får en bild av hur saker och ting borde vara. Fast vi är, egentligen bara är människor allihopa och vi har lika värde, vi är precis likadana. På och det, det, det är ingen skillnad överhuvudtaget. Så om vi kan om vi kan umgås med de som ser upp till oss så tror jag att det... Jag hoppas att det ger väldigt mycket och det känns som att det ger. Alltså väldigt... Jag tror det ger hur mycket som helst. Alltså man ser också en sak som jag reflekterar mycket för, jag brinner också väldigt mycket för de ungdomar. Då, mm. liksom så här, det är ju väldigt många ungdomar från vad man säger, äldre ungdomar, när de kommer upp i juniorklassen mm. och, och sen när de tar steget över till elit så slutar de. Sig. De försvinner från sporten. Mm. Var, alltså, det du gör då liksom om att fortsätta motivera och ändå liksom att man kan vara nära sina fans mm. på det tror jag betyder väldigt mycket. Mm. Nej, men jag tror att man, anledningen till att många, många kanske slutar är en av anledningarna är nog att eh, det finns mycket prestationsångest och mm. eh, ja, man tycker inte att det är värt det längre liksom, att, må, att må dåligt samtidigt som att man ska ja, prestera och, och må, må skit samtidigt. Liksom. och det försöker vi också vara väldigt öppna kring, liksom, eller bara såhär, vara mänsklig liksom. Mm. För det upplever jag att jag inte har, men när jag har vuxit upp och så här, det, jag har inte haft så många förebilder som har varit mm. mänskliga. Och, och kan vi då prata om prestationsångest och liksom sånt som um, alla egentligen upplever så hoppas jag att det kan avdramatisera lite och, och få folk att fortsätta cykla och idrotta. Men när man ser så här just resultatmässigt och sånt där, är det liksom är det lite sekundärt för dig nu? Eller är det liksom viktigt för dig när du går in i ett race att du vill, du vill vinna och prestera? Eh, det, det är inte så viktigt för mig att vinna, men det är viktigt för mig att prestera. Men en prestation kan vara allt egentligen från att eh, bana på tre varv, köra snabbare och snabbare för varje varv. Det kan vara en prestation. Det kan vara en prestation att eh, lyckas hoppa ett hopp varje varv. Ja. Alltså, det kan... Det är så mycket i en prestation och som sedan leder till ett resultat. Och, eh, och det har jag väl lärt mig också under de här många åren som jag cyklat och jag pratat om att... Eh, eh, ja men jag, jag blir så besviken om jag inte... Eh, om jag sätter upp ett mål, så att jag måste vinna det här. Mm. Mycket så var jag, jag. var så förut väldigt mycket. att jag, jag satte så hög press på mig själv att jag måste vinna. Och måste, och mycket måste. Mm. Och då när jag inte uppnådde det där så blev jag så besviken. Mm. Och eh, det sänkte mig liksom. Mm. Och eh, så har jag ett annat fokus nu. Att om jag inte sätter upp så konkreta resultatmål, men mer så här andra saker jag ska mm. uppnå och prestera under ett lopp och sedan leder det till ett resultat så då blir jag oftast, eller då är, jag of, då är jag alltid nöjd. För att har jag gjort allt jag kan så ser jag ingen anledning till att vara besviken och mm. slå på mig. Men då känns det som att du vill liksom ifrån där med en god känsla. Ja. Om det är liksom att du har vunnit, är bra ja. eller om det har varit något annat. Bara du åker därifrån med en god känsla. Men tidigare har det också kunnat vara så här att jag har ett mål att jag, jag måste komma topp tre och så kommer en tjej och mig, en till, en till och helt plötsligt är jag fyra, sen kanske jag är femma och då bara såhär, då dör det liksom. Och jag tappar allt jag trodde att jag hade i kroppen. Mm. Och då är det mycket roligare att, att ha andra mål som faktiskt, som jag kan kontrollera på ett annat sätt. För jag kan inte kontrollera vad någon annan gör. Mm. Så därför tycker jag att det är ganska onödigt att sätta upp så strikta resultatmål. För det, involverar ju väldigt många andra som jag inte kan kontrollera överhuvudtaget. Ja, Sen kan det alltså det är inget fel att ha resultatmål heller. Det kan motivera och liksom, men så länge man har en balans mellan det tror jag är väldigt viktigt. Men hur, jag tänker så här i Sverige, i alla fall om jag kollar mig själv, och jag tror många i Sverige också eh, har svårt att motivera sig på vintern. Mm. Det är mörkt och det är kallt och mm. så här, vad motiverar dig att år efter år göra timmarna på vintern för att kunna prestera på sommaren? Ja men alltså, mig, det som motiverar mig är väl egentligen, jag tycker bara det är kul. Jag har inget bra svar på den frågan, jag tycker bara det är kul att jag gillar kontraster och att det är, jag får ett avbrott från sol och cykel, jag, liksom, jag gör annat, jag åker skidor, jag simmar, jag gymmar. Alltså det kan ju vara ett tips kanske att göra, hitta andra roliga träningsmetoder så att man inte bara sitter på cykeln år efter år. Liksom, då är det bra att bo ett på ett månad, månad. månad Ja, ja. Väl, men, men så här, ja, men, bor du här och det, du säger att det är sol i Göteborg hela tiden, men på vintern regnar det väl <laughs> hela tiden? hela tiden. Ja, men då kan vi fan gå, gå och simma då, eller ja. spring. Ja. Alltså det blir ju, ja, och hitta de liksom små, små grejerna i vardagen som, som är roliga och, och fina. Jag, jag tycker att det, det går att hitta så mycket fint i vardagen och i naturen, även fast det kanske är dåligt väder. Mm. Vi snackade med Emil Lindgren här i veckan också. Han hade en sån sak på varje träningspass och försökte han hitta någon, något litet parti, en stig eller något som han aldrig hade kört. Mm. För att liksom, har du någon sån grej på passen? Är liksom? det någonting som gör att du, någonting du vill se fram emot, någonting som gör att du blir glad liksom på varje pass? Nej, inget sånt specifikt. Alltså som sagt, det är väldigt... Det är Exakt. Ja men det, det, har, det är faktiskt en, en grej jag har. På, na, men som, om jag ska ut och köra en, ett långpass, flera timmar. Ja. Då kanske man tar med sig gälls eller någonting sånt. Men det tar slut så fort. Ja. Det är bara, du bara slupar i det där så är det, så är det slut. Mentos det räcker ganska länge. Så om jag, jag kör fyra timmar, då är man ju fyra sådana rör. Fyra stycken? Ja. Och då jobbar jag på liksom och äter alltså, hela tiden. Mentos. Och Det är, det är faktiskt... faktiskt... alla ska anamma nu alltså. Mm. Det är, Men det är jag faktiskt någonting att se, se, se fram emot. exakt. <laughs> <laughs> Precis, inte betalt samarbete. Nej, inte betalt samarbete. Men eh, jag vet att du har ju Fredrik Eriksson som tränare ja. och han har ju en förkärlek. Till socker? Ja, ja till socker också, med en fingummi. Så jag <laughs> tror du liksom hade anammat det, du mycket med Nej, det är faktiskt jag... Ja. När jag insåg att det blir mycket roligare att cykla om man har energi i kroppen och eh, man behöver energi mm. för att eh, cykla och eh, utvecklas och bli starkare. Och då så eh, räknade jag ut typ hur mycket som en eh, gel liksom, innehåller, hur mycket innehåller det i kolhydrater. Då? Och så tänkte jag, ja, men jag, började med no jag började med någon godispåse men liksom, det var lite svårt att portionera ut i rätt mängd. det här är, det är perfekt. Ja. Ja. men man kan trötta, tröttna på Mentos också. Är det viktigt för också? Det också att stanna på långturen och ta en fika? Eh, nej, det är inte så viktigt för att jag... Ehm... Men har du något emot det då? Jag absolut ingenting emot det, men när vi ändå är inne på, Om du sa pr prata om vinter där och sådär. Jag gillar inte... Nej, för du, du blir kall liksom. Och sen ska du ut i kylan igen och det tar ju fem minuter innan det blir varmt. Jag hade alltid med mig en en enliterspåse med mm. vikt underställ i. Och så hade jag med mig vindjacka till nyåldersstället, ja. så jag på med en vindjacka och då blev det aldrig kall när jag kom igång de här första fem Det är faktiskt smart. Det, det har jag aldrig tänkt på. Det var faktiskt väldigt bra för då kunde man ta den här fikan. Mm. Mm. Jo, men det är riktigt nice. Men jag tycker också det. Jag tycker att det går bra utan, om man, men, men då ska man se till att ha, ha med sig fika på vägen helt enkelt. Så man kan fika i far. Det finns så mycket fika uppe i farnen kanske? i skogen. Du, det finns jättemycket fika i far. Är så men fint. framöver här nu då, nu blir det en lång världskuppsäsong Förra året så eh, blev det nio stycken var det väl, pallplatser i och XWH. Ja. Mm. Eh, snart är det ju länsare. Mm. Där trivs du bra? Ja, den är ganska... Det är så fint här. Svensk, ja. Men det är ganska svensk terräng också. Det är mycket rötter och, och upp och ner liksom intensivt så. Mm. Som, lite som det är i Sverige. Så det... Det är Ja oh, lite som i Göteborg, precis ja. vad jag tänkte. Ja. Nu eh, jag ska jag inte hålla dig så länge till nu för du ska ju ut och idag var det, var det fem timmar. Ja alltså, var det fem mentors, tror jag. så det har jag fem Mentor-rör. Har du fem mm. mentor Och du ska ut och cykla med en annan eh, stor också? Ja, så, det ja absolut. Ska han har med sig fem stycken mentor så? Jag vet inte faktiskt. Vad han jag har med sig tre. Ja, ja. okej, okay. ja. det var lite dåligt planerat. Ja. Är det Fredrik som har sagt att du ska köra fem timmar idag? Ja det är Fredrik som har sagt det. Ja. Han är bra tränare? Han är jättebra faktiskt. Vi, jag tror vi firar tio år i år. Oj. Ja. Då får du bjuda honom på något fint tycker jag. Men det är det jag, jag vet inte riktigt hur han tänker därför att han, han har sagt till mig någon gång att man borde byta tränare var femte år. Och här sitter vi. Han tar emot sig själv. Ja. <går> jag får kolla lite närmare på det. <går> Eller ja. Nej, men han är fin och han är väldigt lyhörd och villig att Utveckla och förändra. Mm. Eh, så att, ja, det känns kanske som att jag byter tränare vartannat år. För typ. mm. mm. att han kommer på så, kommer på så mycket, mycket mm. nytt. Så. <laughs> ja, det är du. Ja. Men du Jenny, det var sjukt kul Och sitta och du snackade med dig. Ja, detsamma. Ja, lycka till framöver med säsongen och, och kör hårt igen. Tack detsamma.